Hej och välkomna till del 2 här i Finnlissi Vlogcast Sweden. Och vi ska fortsätta analysen kring den fantastiska boxen 1976. Och vi ska kolla närmare på bland annat de nya remixarna som har gjorts i år. Och jämför med originalen. Samt vi kollar in några guldkorn i boxen dessutom när det gäller outtakes. Och även outtakes från Rock Legends-boxen som kom 2020. Så välkomna! Somewhere in this town. See, me and the boys, we don't like it. So we're getting up and going down. Tonight there's gonna be a jailbreak. So don't you be around. It's a woman's favorite. Men vi ska titta på då. Om vi börjar med jailbreak då. Och jämför då, varför ska vi lyssna på de nya stereomixarna? Vi har ju varit inne på det, vi får en helt annan dynamik nu. Och jag måste säga, ja, och jag tycker som du säger då att Whittaker har gjort ett bra jobb. Han försöker hålla sig ganska så nära originalet, men inte för stora förändringar. Vad säger du själv om det? Tycker du att, finns det något ställe där du skulle gjort annorlunda själv här? Nej, men jag tycker han har gjort ett jättebra jobb. Han har ju tagit sig lite friheter att stoppa in en del saker som fanns på multitrack-tejperna som bandet själva inte valde att ta med när de spelade in Jailbreak-plattan. Mm. Som till exempel när Philip ropar i början på Jailbreak-låten det här, va? Just det. Det är ju en sekvens som egentligen inte ens ligger där på låten på multitracken. Den ligger innan breaket på låten, men av någon anledning tyckte han att det skulle funka där. Och det är många som tycker det är bra, så att... Okej! Jag tycker att alltså han fick ju en viss kreativ frihet när han gjorde det här. Jag tycker ändå att han har gjort det smakfullt på det stora hela. Mm. Vi vet ju att ni som köpte deluxe-utgåvorna då som kom för, jag vet inte hur många år sedan det är nu de kom, när de släppte just alla Lissis album. Ja, inte Bad Reputation, den gjordes ju ingen deluxe på. Så... Men jag tänker på när de gjorde Jailbreak och Joe Elliott satt i studion och mixade om och sådär. Där har vi ju ytterligare en annan version av Jailbreak bland annat. Och lite annorlunda trumljud där. Ja, alltså där låter det för mina öron som att man har triggat nya trumsamples helt enkelt. Man har använt Brian Downeys originaltrummor för att trigga samplade trummor för att få det att låta aggressivare och modernare. Och det tycker jag inte funkar alls. På samma sätt som jag inte tycker det funkar alls att Scott gick in och gjorde gitarr-overdubs på den utgåvan på ett antal låtar. I synnerhet som han dessutom gjorde det med gitarr med svajan. Vilket ju inte var någonting han hade under den här tidsepoken. Don't you be around. Nej. Och jag vet att många Lissi-supporters har haft lite svårt för de mixen. Och sådär. Så att, men det var den idén de hade då, hur de ville förvalta arvet. Mm. Men just med Jailbreak här, och vi kan väl bara säga att i boxen så finns det dels originalmixen på en CD och sen finns det då den New Stereo Mix av varje platta. Mm. Och så har vi BBC Sessions och så har vi bonusspår. Så det är ju fullmatad. Men jag tänkte just på Jailbreak första där nu på New Stereo Mixen. Just att de valde att inte ta med det här. We know you're in there, come out! Och så blev det... Men sen så lades ju på nya mixen här rätt skön cowbell och lite jive talking precis innan, i det lugnare partiet innan breakout. Mm. Just det. Jailbreak.
det var ju lite kul att få med nu, även om Cowbell kanske var mer cowboysång än jailbreak-aktigt, men det är kul att få de här kryddningarna. Ja. Och som jag sa, det fanns ju väldigt mycket såna här dolda gems, mycket såna små, framförallt Robbo som har gjort massa så liksom små licks så här som de inte använder, som man både på en del av de här remixerna och där, men även de här outtakes-varianterna har plockat upp nu i mixarna istället, så man får höra det här, va? Och, till exempel om man tar den instrumentala versionen av Warriors på outtakes-sidan där. Där lirar han ju väldigt mycket ballalix och så här i verserna då, som inte har funnits förut. Den är ju helt makalös, just att Robbos, alla de här små räken han lägger in som man hör framförallt live då, på olika boots och sådär. Att man får höra detta nu riktigt, det är ju det som gör kryddan, och han kör wowan på här och där liksom. Det är fantastisk gitarrist och musiker liksom. Mm. Jag kan konstatera det också, att det är väldigt mycket sådana här saker som inte vi fick höra på originalutgåvorna då, när det gäller Robbos solande på vissa låtar, som Johnny, det finns där på instrumentala biten. Han spelar fantastiskt sologitarr på slutet där, som vi aldrig har fått höra innan, till exempel. Ja, den var ju på Rock Legend, så hade vi med den. Ja, och sen tänker jag lite grann på, om vi går vidare, förutom då Jailbreak, att man, det är en större, det smäller till lite mer där när sirenen och klockorna kommer in. Ja. Men originalet. Det är sådana saker som på något sätt är kul att få nu. Upplyft verkligen. Angel from the Coast till exempel, nästa spår. Där märkte jag på Rock Legends-versionen att där har man flyttat gitarren som ligger på höger kanal, ligger den på vänster, så de har bytt så här i mixarna också. Att det är mycket sånt som har förändrats. The Sacred Heart is bleeding. Go tell the Holy Ghost. The Sacred Heart is bleeding. Go tell the Holy Ghost. That the junkie is cheating to get the things he needs. The most. Lady Luck has got me covered, keeping her watchful eyes over me. The lovers are discovered, the charge is first degree. Och framförallt med Angel from the Coast så är det ju ett helt parti som inte var med på originalmixen som finns där nu. Inte långt extra parti, men ändå ett litet extra parti där. Och kan man se en original där, så man känner att vad hände där? Det var någonting som, har jag inte lyssnat på den på jättelänge, så kanske man tror det kanske var så från början. Jämför man och så, nej, kul. Ja, det är roligt där. Och framförallt Running Back, det har vi fått lite respons på också när vi har gått in på sociala medierna, att va? Vad fasen, är det blås på den här? Eller är det pianoljudet som hörs och saxofonen hörs liksom, och såna här reaktioner? Ja. I den nya mixen har vi ju lyft fram saxofonen i Running Back till exempel. Ja, så är det. Men förlåt att jag går in på det. Det gjorde vi även på Rock Legends.
Ja, Där men det är är det ännu tydligare sexårsstudio. nu i den Ja, nya mixen tycker jag. nästan så, ja. Och där fanns ju en massa tagningar med keyboard också som gjordes och där man hade, om jag inte minns alldeles fel, så var det Tim Hinckley de tog in för att göra det här, för Philip ville ha någon som var lite mer välrenommerad och Robbo blev sur. Ja, jag han hörde tyckte det. Att han kan spela det här lika bra, varför får inte jag spela det här? Så att han vägrade spela på låten helt och hållet. Just det, jag hörde det. Och det var ju en låt som också var, jag tror det, Brian Downey sa att tanken var nog att Running Back skulle varit en singel. Men den ja, blev det är den. Riktigt. Ja. Nej. Den var ju lite lättsammare poplåt egentligen. Ja, men visst är det så. Men jag tror till och med faktiskt att Running Back släpptes som singel i något land faktiskt. Om man ska börja gräva i katalogen. Det är något omöjligt, för att Lisse hade ju en vana att släppa olika låtar som singlar i olika delar av världen. And I come running back to you again. Oh, I'd come running back to you again. Ja, mina herrar, ni som har precis slagit på den här trevliga vlogcasten handlar ju om Finn Lizzy och året 1976 och boxen nu som är superaktuell då, givetvis, som har sålt slut på många inköpsställen och vi försöker gå igenom så mycket vi kan, lyfter lite olika saker ur boxen som vi tycker om och sådär. Och vi är ju inne på Jailbreak just nu. Vi har pratat om Running Back och jag tänkte på lite på Romeo and the Lonely Girl. Ni som då har köpt boxen kommer också få ta del av den livekonsert som skedde den 11 maj 1976 i USA. En radiospelning. Gjordes den för radiostationen speciellt eller hur, vet du Nej, något? Det var att de spelade lokalt och radiostationen passade på att spela in den. Ja. Så man kunde sända den dagen efter i radiostationen då. Mm. Det var ju inte alls ovanligt på den tiden i USA att man, många radiostationer gavs ut och spelade in livekonsert när man kom till stan då. Mm. Lite grann så den här King Biscuit Flower Hour fungerade. Just det. Det var ju ordinarie konserter man liksom spelade in. Jag tänker lite grann på, som sagt, kvaliteten är jättebra. Man hör ett Lizzy som är väldigt rått. Man hör hur bra de är live redan här. Hur de på något sätt just under det här året också blev väldigt tajta. Och jag tänker lite grann på vad som skedde med just den låten som ligger som fjärde låt på Jailbreak. Romeo and the Lonely Girl. Den får vi höra en helt unik version på den här liveinspelningen. Och den är ju, blev ju en ballad typ som Still in Love with You istället faktiskt. Absolut. Det är ju något också som är väldigt unikt med Finn Lizzy, att vi fick ibland låtarna på ett helt nytt sätt, ett nytt arrangemang. Now we're gonna slow it down right now with a song off the new Jailbreak album. It's a song that Phil wrote, it's a kind of a love song. We've slowed it down just a little bit more than the original version. But it's called Romeo and the Lonely Girls. Romeo and the lonely girl, they seem to hit it off. Till Romeo, he told the lonely girl, I must take my love. Så på till exempel Don't Believe a Word,
som är en uptempo på platta och på Live and Dangerous. Men de har även gjort den i ett bluesigt, lugnt tempo. Ja, det var på Gary Moores solplatta då. Ja. Och då ska man komma ihåg att den version som Philip presenterade för bandet från början, det var ju med en singer-songwriter-version. Så det var ju inte så många tror att det var bluesversionen som var den presenterade. Utan enligt Robbo i varje fall så kom han i princip bara och strömmade några ackord liksom och sjöng till. That's it. Och det var ju då de fick den här fallouten i studion där alla i bandet tömde ut låten och sa nej. Och Philip blev skitsned och drog, var borta i 2 dagar. Just och de står i studion då, Rob och Downey kommer fram till, vi måste göra något med det här. Mm. Och så kommer då Downey upp med shuffle-bitet och Rob kommer upp med gitarriffen då. Och så när Philip kommer tillbaka efter 2 dagar så spelar de upp det här för honom. Man får ju då liksom acceptera att ja, men det där blev ju rätt bra ändå. Och för övrigt så visade det sig ju då att Philip, han hade ju medan han var borta de här 2 dagarna så hade han ju, han hade ju dratt ner till puben längre ner på gatan och raggat upp studioägarens dotter och umgåtts med henne dygnet runt i 2 dagar. Ja, då vet man ju vad de gjorde, så att säga. Romeo and the Lonely Girl, det var väl Phil som var Romeo då. Fast det finns ju en annan, och det har faktiskt hört Philip säga själv när det gäller titeln på Romeo and the Lonely Girl. Mm. Det är ju en omskrivning för Gary Moore. Jaha. Romeo är Moore. Flytta om bokstäverna så får ni säga. Just det. Så att den handlar om Gary Moore and the Lonely Girl egentligen. Fyllde i den med Phil då som kvinnoman. Jag läste precis en biografi om Lita Ford i The Runaways. Och när de var en sväng i Europa och det var efter Sherry Curry hade lämnat, så då var det Joan Jett som hade leadsång, det var Lita Ford, så var det en ny basist som hette Vicky Blue. Och de delade rum, Vicky Blue och Lita Ford. Hon kom in sent en kväll, skulle lägga sig, och så såg hon att Vicky Blue hade lite sällskap, men hon lät henne vara. Så gick hon ut i badrummet och så vad är detta för massa svarta hårstrål på min borste, vad äckligt, sa han. Men sen hon gick in så såg hon att men det är ju den här snubben från Thin Lizzy. Då blev hon jäkligt avundsjuk. Då var det okej med hårstråna. Då var det okej med hårstråna. Ja, han är en riktig ladies man, Phil, verkligen. Jo, men så var det ju. Det var det väl ingen tvekan om. Det var väl lite som den moderna tidens sjöman, en kvinna i varje hamn. Han hade flera i varje stad de giggade. Så att när de pratar om hans 2 döttrar och hans son då, som man känner till nu, så kan man nog utgå från att det finns nog fler. Ja, och det var andra tider då också. Ja, så var det. Så var det verkligen. Ja, som sagt, Warriors har vi varit inne på lite grann innan. Vad säger vi, vad har den nya mixen gjort för den här, tycker ni? Kommer ni ihåg något? Jag tycker att den är aggressivare, den punchigare, den är mer som den sen lät när de körde den live. Den originalmixen är ju lite snäll, lite mjäkig sådär, va? Men här tycker jag att Richard har fått till liksom punchen i den sådär lite grann. Och som Mikael var inne på innan här också, att helt annan separation. Yeah.
machine. Losers or conquerors, all flash past on my silver screen. I det här partiet där de här röstkören kommer in till exempel, så liksom hittar den sin plats i mixen mycket bättre. Den ger liksom lite en annan stämning i låten under den delen. Mm. Jag tycker nog den låten som, om man jämför originalmixen med den nya stereomixen, har minst förändrats. Det är faktiskt The Boys Are Back in Town. Mm. Men det är väl också den som är känsligast? Ja, det kanske är att man inte vill förändra för mycket på den. Mm. Och vill man ha en helt annorlunda version av The Boys Are Back in Town, så har vi versionen som ligger på Rock Legends-boxen där det är helt annan text på den. Mm. Och där det är den här jättelånga outro-tråda som går till låten bryter ner helt och hållet. Mm. Ja, men det är bra att du nämner det. För det är ju värt att titta tillbaka, och de som har möjlighet, antingen så streamar ni eller så försöker ni få tag på en box. Absolut. Precis. Mm. Det är samma du sa där med punchen. Just Cowboy Song kan ju vara lite mesig då, om man tycker då på den originalversionen. Just du. Det är väldigt snällt sådär. Till skillnad från när man hör Live in Danger, så tänker man, är det nästan en helt annan låt när man hör den live? Mm. Men då tänker jag så här, det var ju mycket diskussioner kring Nightlife när den kom 74, att den också var väldigt cocktail-lugn. Ron Nevis som vred ner gitarrerna och sådär. Men jag tänker lite grann även på Jailbreak ibland, att varför vågar man inte brassa på lite? Ja, det är en bra fråga. Alltså Lizzy sa ju själv i alla år att de hade svårt att få till sitt live-sound i studion. Mm. Det var väl egentligen först på sista studioplattan de fick till ett ljud som lät som de lät live då, så att säga. Och det var väl därför det tur att Live in Dangerous kom, så man kunde liksom få dokumenterat hur de faktiskt lät live. För de flesta låtarna på Live in Dangerous, i min mening, låter ju bättre på Live in Dangerous än många av de studioversioner som har funnits fram till nu av samma låtar. Mm. Absolut, och jag kan nog tänka, det här är bara gissning, så här, men när man är som ett band som Lisse, som inte vet, är vi ett hårdrockband eller är det den poetiska sidan av Phil Lynott som kommer fram? För om man då tänker att man kanske vill lägga Running Back som en första singel, som absolut inte är någon hård låt, då tror jag att man kanske inte visste exakt hur hårt vågar vi gå. Ska vi kunna bli spelade på amerikanska radiostationer och så vidare? Mm. Sen när man spelar live, då är det ju en helt annat djur som de har att göra. Ja, men så är det. Naturligtvis. Och vi vet ju alla att Philips stora dröm var ju att slå i USA, och det var ju liksom den här som han hela tiden kämpade för att slå i USA. Och då är ju radion var ju viktig, så att, men det kunde säkert spela in. Och naturligtvis så spelar det ju in vem man väljer som producent också. Mm. Och John Alcock hade väl kanske inte riktigt gjort den typen av låtar som Lizzy hade gjort innan heller. Men också som ni är inne på, att det är en väldigt spread på Jailbreak vad det är för typ av låtar. Även i nästan alla Lizzy-låtar så är det ju väldigt många olika genrer representerade. Va? Så att för en oinvigd kan det ju nästan kanske uppfattas som lite schizofrent ibland. Att, jag menar, om man tar på lite senare plattor. Jag menar, många, jag har ju många gånger genom åren till exempel spelat Dancing in the Moonlight för folk. Och de liksom har tagit, ja men det är ju Lizzy. Va? Mm, just eller det. Sarah.
eller någonting exakt. sånt här, va? Så de har ju på det sättet, samtidigt måste jag ge dem cred för att de har ju vågat att inte fastna i en form. Det bevisar ju också på att Phil hade väldigt mycket olika influenser i sin uppväxt. Som gjorde att han såg musik i ett väldigt brett perspektiv, vilket jag tycker är, det är det som gör att jag tycker att man aldrig tröttnar på dem heller. Nej, och det fortgick ju hela tiden, så att han var ju väldigt duktig på att nosa upp nya trender och nya händelser. Jag menar, när punken slog, jag menar, Lizzy var väl det enda hårdrocksbandet som var accepterad av punkrörelsen. Ja. För istället för att förakta dem så omfamnade han dem. Just inte det. Bara det, han satte ihop ett jamband, The Greedy Bastards, eller The Greedies, med medlemmar från Sex Pistols och live även från Bootan Rat. Sen kom syntvågen, vem lirar han sig med då? Jo, Midsure. Och han spelade ju till och med in material som inte är utgivet med Steve Strange. Ja, exakt. Ja, jag tänker också på det, att hur han hängde med olika, jag menar, Lemmy och Motörhead gick ju hem hos punkarna. Ja. Och det man hör när man lyssnar på Lizzy, det är ju att det spelar ingen roll vilken typ av genre, man hör att det är Finn Lizzy i alla fall. Han har ju en väldigt karaktäristisk röst, den är svår att missa. Så är det ju. Det är så många. Jag tänker lite på, vi ska snart gå över på Johnny the Fox och prata lite om den. Jag tänkte, vi har Fight or Fall, eller någon som har någonting att säga om den? Inte just på detta, utan den kommer lite senare på en annan mix också. Outtakes, mixen, ja, precis. Ja. Och Emerald då, har jag ju märkt då, till exempel, att om man tittar på CD3 då i boxen då, i Outtakes där, så är, när jag lyssnade på Emerald demoversionen där, så är det ju samma version som ligger på Legends, fast de är ju lite olika mixade, men det är samma tagning. Ja, det är riktigt. Det stämmer. Ja, det är där Phil broderade ut mer utförligt med flera platser på YouTube där förtryck och orättvisor härjar liksom. När han då, Afrika, Etiopia, Americas. Afrika, Ethiopia, Americas. And that city below the sea. And the city beneath the sea. Just and the city beneath the sea, absolut. Att han sjunger med i det här riffet längre. Man hör hela sekvensen där han sjunger med. Det gjorde de inte på Rock Legends-versionen. I believe in the emerald and the emerald is man. I believe in the emerald and the emerald is man. I believe in the emerald. Men just det är kul att höra den versionen, men jag föredrar ju självklart den, eller jag föredrar den som blir slutgiltigt, istället för att han då när han sjunger I believe in the emerald, emerald is mine. Det är kul att höra, men... Men det funkar inte egentligen, nej. Nej, nej. Det var bra att lämna ut det ur det som man väl kan kalla refrängen egentligen. Så just det. Men däremot så hade väl Twin Guitar-delen att det fanns nya versrader liksom när de broderar ut mer i Emerald där. Ja. Och jag vill ju alltid höra mer av Robbie och Scott när de kör tillsammans, och det är kul. Roll me over and turn me around. Let me keep spinning till I hit the ground. Roll me over and let me go. Right near the rodeo. Roll me over and set me free. Cowboy's life is the life for me. Ja, tittar vi på Johnny the Fox då, så tänker jag, det jag har glömt att nämna, men jag kan inte låta bli att tänka på när jag hör Johnny, när han sjunger Phil, så blir det så att jag tror alla som heter Janne blir väldigt glada. Oh Janne, oh Janne, ja, det låter väldigt Janne. Ja, men lite så, ja. Nej. Det är väl hans irländska accent som påverkar lite. Ja. Johnny. But he was blinded by the green. Oh Janne, oh Janne. Just det. Ja. Och jag kan tala om då när jag, om det var första eller andra gången jag såg Lizzy live, Scandinavium Göteborg 80-81, där
Phil mellan två låtar som What Do You Wanna Hear, att han skulle ta en request och folk skrek och skrek, och så kör han just ett par Johnny dun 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 och jag bara tänker, ja äntligen. Och så kickar de igång något annat där. Det blir jag grymt besviken, jag har aldrig hört den live. Men ja. Den finns på Rockley, eller den finns på Live and Dangerous boxen. Ja, ja. Just det. Ja, det jag tänkte på när det gäller Johnny på Legends demon, det är ett annat solo på, som Brian Robertson spelar där. Riktigt. Jag gjorde ju den mixen. Och där valde jag ju medvetet att inte ta det solot som var på originalversionen, just för att visa på Robos hur villig han alltid var till att improvisera, att inte fastna i form. Scott var ju väldigt mycket att han skrev sina solo, han gick ut i ett annat rum och liksom tog ut ett solo, och sen så spelade han det solot för resten av låtens liv, även live. Medan Robbo på alla låtar, varje gång de gjorde en tagning så var det ett nytt solo. Varje gång de var ute och spelade live, det var ett nytt solo. Men det fanns, vi tar så här klassisk sång som Still in Love with You. Visst, det finns vissa så här grundpunkter i solorna som han återkommer till, men större delen av solorna är annorlunda varje gång. Och det är för mig, jag är ju mer imponerad av en gitarrist som gör så än någon som bara håller sig till liksom boken varje gång. Det tyder ju också på otroligt stor musikalitet, och att han kan sina skalor innan och utan, han vet när han kan gå utanför ramen. Och när han hänger på tonerna, när han ökar, när han läser upp publiken och Phil och bandet. Sådär. Så att Robbo är rätt underskattad egentligen, får man säga. Visst är det. Och sanningen är ju den att när Robbo och Scott kom in, så hade ju inte Scott en aning om hur man skrev gitarrharmonier till exempel. Så att det var ju Robbo som skrev alla gitarrharmonierna. Och det var ju inte alls som återigen den här gamla berättelsen Scott brukar dra om att det hände av ett misstag det här att de spelade harmonier, för att de spelade en gitarrslinga och sen så hade tekniken satt på ett eko, och när de spelade så harmoniserade eko-repeaten så det blev stämmer. Så var det ju inte, för de hade, men Lizzie har ju använt stämmer redan på första till Lizzie-plattan med Eric Bell. Även med Robbo och Robbo och Scott så har de ju flera gitarrharmonier på Nightlife-plattan. Även om Scott vill göra gällande att det dök upp först på Fighten. Men Brian Robertson, han var väl också, han har ju spelat piano när han var yngre, va? Han är klassiskt skolad pianist och cellist. Ja, och där har du ju den här större bredden. Du måste ha större förståelse för att kunna klara av de instrumenten. Piano är ju otroligt mer rikt instrument. Så är det. Ja, vi kan verkligen lyfta Brian Robertsons betydelse för gruppen, och jag hoppas en dag att vi kan sitta och prata också om Bad Reputation-perioden där, att han spelar mer än vad som han har fått kväll för. Det står på plattan, och så är det. Så är det lite grann. Där finns det också mycket demos som han spelar på, vilket också talar emot den här tesen att han inte skulle ha varit med och utvecklat låtarna alls. Det finns en annan sanning. Oh. Men om vi kollar på första låten nu, på Johnny the Fox meets Jimmy the Weed, Johnny. Vad jag slogs mest av, utöver då att den är mycket punchigare och snärtigare, så är det den högre och tydligare blåssektionen under gitarrsolo till exempel. Att man verkligen hör hur de ba, ba. Ja, de lägger ackorden med blåset liksom medan det är solo. Jag vill återigen flagga för det finns också en variant på Rock Legends där, och blåset är också upplyft så att man hör det tydligare. Jajamän. Jag kan berätta att det var inte en hel lätt match att få Scott att acceptera det. Okej.
Utan det var What's that bloody brass? Så vi fick sweet-talka honom att acceptera att det blir jättebra skott. Det blir jättebra. Och jag tycker verkligen att det blir det, för det ger en annan dimension till låten. Ja, det blir framförallt inte det här hårdrocksbandet bara. Utan... Nej, men då är man inne nästan lite där. Många har ju jämfört Philips lyrik med Bruce Springsteen. Men då är man även lite in arrangemangsmässigt. Alltså jag påstår inte att det låter E Street Band, men det kan finnas några lätta gemensamma nämnare i arrangemangsupplägget. Just det. Vilka tar dessa beslut när det sker de förändringarna i vissa låtar som antingen bara kryddar dem eller förändrar? Är det ni eller är det... Vilka är det Nej, som men tar alltså, de när besluten? Vi mixar det här och upptäcker saker som kanske inte har varit så tydliga förut, då gör vi förslagsmixar. Och säger, så här skulle vi vilja ha det. Och då ska det godkännas av framförallt bandmedlemmarna. Men Scott då är den som har blivit nominerad till att vara den som har liksom final say, eftersom varken Rob eller Downey är lika engagerade i de här projekten. Okej. Brian trodde jag nog kanske skulle vara lite mer involverad, men är det för att han tycker att det här med gitarrbitarna och det är för svårt för han att avgöra eller såna här saker, eller han har gjort det han kan spelmässigt? Nej, men jag tror att det är lite grann samma resonemang som han hade kring varför han inte var med i Emma Reynolds film om Philip. Ja, just det. Nämligen det att han tycker att ja, men jag har ju sagt allt jag har att säga redan så många gånger, så jag behövs inte säga mer. Liksom. Och jag tror, lite grann får jag feeling att det är lite grann samma med det här. Ja, men jag har gjort min grej en gång, sen så är det upp till de andra att göra det ni vill med det. Ja, okej. Och för honom... Betala mig mycket mer, så ställer jag upp igen. Ja, precis. Okej. Okay. Innan boxen kom då, 1976-boxen, så har vi fått lite försmakare då. Vi fick ju en annan version av Rocky till exempel, som ni släppte innan. Det är ju andra spåret på Johnny the Fox då. Och då tänker jag då, om jag tittar på Johnny the Fox Outtakes då, så den, vad heter det, Rocky-versionen, jag tycker fasen den är ett strå vassare. Kraftfullare gitarrspelet på något sätt. Det känns som att det finns... Ja, det är mer gitarrspel, återigen. Mycket mer Robbo. Ja. Mycket mer Robbo-licks och sådana saker som kommer in och... Han får briljera mer på låten helt enkelt. Och när Robbo kommer med så är det alltid mer attack. Ja, han är ju mycket aggressivare. Scott är ju mer laid back som gitarrist. Sen undrar om det är ett högre tempo på den outtake-rocken där faktiskt. Ja, alltså vi ska komma ihåg att det var ju faktiskt någonting som inte bara Lisse jobbade med. Det var ju många band som gjorde det, att man spelade in en låt och sen så körde man very speed på bandan för att känna sig fram om den skulle gå lite långsammare eller lite snabbare. Och ett lysande exempel på det som inte är med på den här boxen, men det är faktiskt Rosalie, som i den version som blev utgiven på plattan är, alltså där har man trimmat ner bandaren en halv, alltså en semiton. Så att när man lyssnar på originaltejpen så går den fortare. Den går mer som Live in Dangerous-versionen i tempo istället. Men gjorde man så att man drog ner musiken en semiton och Phil sjöng till det, eller tog du hela den färdiga? Det och kunde drog vara ner båda delarna. Okej. Okay. Det kunde vara båda delarna. För ibland kunde det vara så enkla saker som att man upptäcker i studiet att ja, men det är någon ton som man inte når upp till riktigt när man ska lägga sången. Just man har det. Lagt hela bakgrunden, men fan, det spricker på den där högsta noten. Ja, men då ligger du nära till hans och drar ner tempot lite. Va? Rent tekniskt skulle man ju då naturligtvis kunna pitcha upp låten igen när väl sången ligger på plats. Men ja, man kanske blev bekväm med det där tempot. Kände att det blev en annan groove som var behagligare eller något sånt där. Va? Ja, men just den outtaken på Rocky här nu, jag känner att texten, det är faktiskt innebörden framgår mycket mer tydligt för mig nu än vad de gjort tidigare. Just att Phil har ett vassare bett och uttryck i sången där, så att
Jättebra att ni la ut den som en av de här försmakarna alltså. Mm. Och jag låter ju som en dåre på repeat här, men jag uppmanar också er som har möjlighet att ha Rock Legends-boxen eller kan streama den. Lyssna gärna på den versionen som vi har på Rock Legends också. Därför att där är det en helt annan lyrik i låten, helt annan text. Mm, just det. En oöppnad. Hur mycket ska du ha för den? Den är nog lite svår att få tag i just nu. Ja, den är signerad av Per, ser jag här också. Nej, det var den. Okej. Okay. Ja, nej. Nej, men alltså, de tenderar ju, tyvärr ska jag väl nästan säga, till att rasa iväg i pris på eBay när de tar slut hos Universal och i skivbutiken. Mm. Så att, och man ser tyvärr alldeles ofta att det är folk som köper mängder när de släpps för att planerar att sälja dem senare om de tar slut på eBay och tjäna en slant på det. Mm. Men det är som konsertbiljetter och allt annat. Ja, jag känner igen det där från Queen-världen också. Jag tänker lite grann på en låt som jag mer och mer bara upptäcker hur fantastiskt bra den var, men jag vet inte om de körde den live. Borderline, som är tredje spåret på Johnny the Fox. Den körde de aldrig live, nej. Nej, och jag tänker fantastisk version också vi får då. Outtakesen här, en mer akustisk version av den som är ett klart lyft att få höra den i den versionen, lite mer avskalat, man hör Phils röst tydligare. Det är en annan tagning på sången också, det är faktiskt en av mixarna jag gjorde där. Det finns ju en historia bakom den där låten också. Det är ju faktiskt så att Robbo skrev ju större delen av texten på den. Okay, och så ändrade Phil lite på texten i slutändan och så tog han writing credits på sången, eller till lyricsen då. Men om man läser den här boken som följer med i boxen här nu, 1976-boxen, så återberättar ju Robbo bakgrunden till varför han skrev den här låten. Mm. Och den var ju den att han var ihop med en tjej vid den här tidpunkten som bakom hans rygg sålde droger. Och han hade inte en aning om det här. Nej. Och plötsligt en morgon i hans lägenhet så blev han väckt av att det står två robusta killar över honom med en pistol mot hans huvud. Just och säger att din tjej har försvunnit med våra pengar och grejpengar hon skulle betala för våra grejer. Mm. Vad är hon? Mm. Han har ingen aning vad hon var. Hon hade liksom åkt därifrån. Alltså, vad är hon? Mm. De hade alltså pucklat på honom ordentligt, hängt ut honom utanför fönsterrutan. Alltså alla de här klassiska grejerna var riktigt sådär maffiafilm. Och han var ju rätt beaten up då liksom. Men han var liksom, de hade gått och sagt, du ska ha fram henne eller pengarna senast innan veckan är slut. Mm. Och då kom Philomena som en räddning. Ja visst, de skulle vara ute på turné så han skulle upp till Manchester. Just det. Och då bodde han ju på Philominas hotell. Mm. Och han gick med solglasögon. Philomena undrade varför. Mm. Och till slut så tog hon upp honom på övervåningen och frågade, vad är det frågan om? Och då fick han ju ta av solglasögonen och visa det här då. Mm. Och det här hotellet då, för de som inte vet det, är ju att det var ju en hangout för allsköns blandad kuriosa folk. Mm. Det var ju allt ifrån fotbollshjältar och filmstjärnor till de lokala kriminella gängen. Bland annat det som styrde stan där uppe som heter The Quality Street Gang. Mm. Och de kände ju Philomena väldigt väl. Men i alla fall, Robbo berättade vad som hade hänt. Och Philomena säger, jag fixar det här. Just det. Och vad som hände det är att två killar från Quality Street Gang tar nästa tåg ner till London. Hittar de här två killarna. Mm. Och som Robbo säger, jag såg aldrig av dem någonsin mer igen. Nej. Så hennes hotell, det var lite grann som Chelsea Hotel
USA. Ja, Riot House i LA. Ja. Men jag måste fråga, pratar ni nu om Borderline, den här som är bonusspår? Ja, Outtaken. Ja. Den som är gitarr, en orgel och sång. Ja, för jag har skrivit så här. Phil läspar, frågetecken. Har han löst henne fram som han har plockat ut? Eller någon annan som sjunger? För jag tycker det låter... Mr. Tell me, what's my favorite grade? The bad boys are all telling me I'm a borderline kid. Back on the borderline one more time. Men det är en alternativ tagning, så det är ju inte den slutgiltiga liksom, tagningen. Nej, nej, det är en arbetskopia. Han låter lite bakfull. Ja, sådär, men just med läspandet där, för jag vet att det finns ju andra sångare som har löst den där. Som det hade inte om... vad jag vet. Nej. Men, och sen är det Robbo som körar. Så det är fel och Robbo som körar på den. Och låten handlar allt om den här tjejen som satte honom i den här lite omskakande situationen. Och jag får säga det då att den nya mixen då vi får också av den här är också ett lyft. Ännu bättre nu. Så att det, det är en låt som jag på något sätt tog mig några år att förstå hur bra den var. Måste jag säga. Och den har ju även en gjorts cover på nu av Metallica live. Just ja! Det. Finns förhoppningsvis något klipp på nätet om man söker. Ja, det finns på YouTube. Have you heard of the band called Thin Lizzy? Jag hoppar någon låt fram. Jag tänker på Fool's Gold om man, som kommer då efter Don't Believe a Word. Det är en fantastisk låt. Men Fool's Gold, här är ju nya gitarrslingor när låten börjar. Mm. Det är riktigt. Efter att den här talade introt har varit och kompet kom igång. Just det. Då har du lite soloimprovisation innan sången kommer in i versen. Som låg på multitracken. Mm. Och som vi sa att, ja men vad fan... Det är väl inte fel att använda det. Nej. Vill man inte höra, då lyssnar man på originalmixen. We'll be right back.
Men samtidigt när vi sitter här och gör det här arbetet som ni gjort, som är otroligt på alla sätt och vis, då tänker jag så här, kan ju bli lite schizofren till slut. Vad ska jag välja att lyssna på? Hur låter låten egentligen? För har man en version och en låt, då är det ju den man har fast satt i pannloben liksom. Då är det fast den det här som är ju en, det här är ju inte en produkt för vardagsköparen. Den här är ju för supportrarna som vill höra allt. Och då tror jag att man kan nog förhålla sig till att det finns olika versioner, va? Och att det finns olika versioner av låtar, ja, men det är ju långt ifrån första gången det händer. Ta till exempel ett av mina barndomsfavoriter, Sweet. Där det finns två väldigt olika versioner av Fox on the Run till exempel. Desolation Boulevard-versionen versus singelversionen. Väldigt stor skillnad på de två. Ja, men det håller med dig där. Och jag kan ju bara säga det, jag satt och gjorde en lista på Spotify då och försökte få ihop då alla versioner så här. Jag tror det är det 4 eller 5 versioner av Boys Are Back in Town som är offentliga nu. Ja, men det är det nog, ja. Ja. Och du hade Deluxe Editionen på Jailbreak först, den Joe Elliott-varianten. Sen hade vi Rock Legends-versionen. Och så har vi då en ny stereomix nu och alternativversionen nu, va? Och så originalet som gjordes på. Så att 5 blir det väl i varje fall. Ja. Magnus, får jag bara visa, vi pratade om CD-boxen här också, men det har ju även kommit ut fantastiskt fina vinylutgåvor. Ja. Och vi ska inte gå igenom så mycket, men jag tänkte nu när vi pratar om Jonathan Fox. Ja, så precis. Är det ju Gatefold nu, och där fick det också lite solblänk. Ja, snyggt. Snyggt där. Och det är ju singelomslagen som de har med där, bland annat. Och det där var ju ett alternativ, en alternativ idé till omslaget som Philip hade. Men när han väl fick se den där som Jim Fetzik hade gjort, så tyckte han den var så obehaglig. Ja, den ser även lite obehaglig ut faktiskt. Så att han backade från idén. Jag kan hålla med honom, för att den finns ju med i boken också. Men den är ju lite läskig alltså. Så här, och den är också snygg när man drar ut den här. Det intressanta med det här med att Jim Fitzpatricks omslagsbilder som blir så himla tydliga för imagen för Lizzy här, det är fint att se det där. Nu med tanke på att Scott Gorham själv har slagit sig in på banan med att göra egen konst och sådär, han skämdes nästan lite när hans fru skulle koppla upp sig på Zoom och prata med Jim Fitzpatrick. Ja, men du måste få se hans målningar här. Och han fick gå ut i rummet, för han kände, fan, jag kan inte konkurrera med honom liksom. Så det är lite roligt. Men han roligt. Fick the seal of approval av Jim Fitzpatrick, och det var väl lite det som gav honom knuffen över kanten att faktiskt göra någonting med sin konst. Just det. Och hans namn drar ju det, annars hade det inte blivit någonting kanske, men så är det ju. Att ta tillfället i akt, man kan liksom inte, åren går. Och man måste leva livet. Och det här är ju så härligt. Vi får reda på så himla mycket nu. Som till exempel att Scott alltid såg fram emot när det kom ett nytt omslag från Jim. Och hur viktigt det var då. Wow, det var som en godisbutik för honom. Att vara spännande, för det blir så nytt och sådär. Och till och med i vissa fall så gjorde han skivomslag till Lizzy som han inte ens fick betalt för av skivbolaget. Ja, så att det fanns en liten tension där mellan Jim Fitzpatrick och skivbolaget. Och som satte Philip i en tuff sport där mitt emellan då. Nej, där har vi lite överkurs att ta i framtiden kanske. Men outtakesen då för Johnny the Fox, så finns det ju den här som heter Funky Job, heter den, va? Och det är ju, där hör man ju då inspirationen som
har kommit från någon annan låt tror jag, innan de kom in på det här och göra sin egen Johnny the Fox meets Jimmy the Weed. Som han... Philip lyssnade ju på mycket av den typen av musik, så hade ju, han hade ju mycket sina rötter där i. Vilket man inte, om inte annat, så när jag fick över hela hans tejparkiv då för många år sedan nu, så fanns det ju många band som inte var Lissi och Philip på, utan det fanns ju även sånt som han hade spelat in på band av andra artister. Och då, det var alltså väldigt påtagligt mycket punk-orienterad musik på de här banden som han hade spelat in med andra artister. Men just den här funky job där, den låter ju som det är förlagan till Johnny Fox. Ja, men visst är det. Det är det riffet så att säga i en sorts embryotisk version. Men sen när man lyssnar på titelspåret då, på New Stereo-mixen där, så här hör man ju att det är förtydligat om gängens drogaffärer. Och Philip slutet fråga där, is that real cocaine or is it just speed? It's just speed, precis. Ja. Och det hörs väldigt svagt på originalet. Om man lyssnar riktigt noga så kan man höra det. Men då, på den tiden så fanns det politiska hänsyn att ta till vad man kunde... Alltså, jag menar, det var ju inte ovanligt att Lissi eller Philip fick ändra i lyriken för att skivbolaget talade om att nej. Det mest kända exemplet är väl kanske Tougher Street in Town på Black Rose. Där Black Rose-versionen har en mycket snällare version av texten än den första version de gjorde. Just det. Men nu, den finns på Black Rose Deluxe Edition. Just det, så är det. Men det går att ösa ur den här fantastiska katalogen, och det gör vi ju nu med den nya boxen då som vi har här framför oss. Hur många lager det finns där som man på något sätt, just den här kompromissen vi pratar om nu, det är att var Lissi enbart ett gitarrhårdrockband eller var de någonting mer? Och det är de ju definitivt, det märker vi ju nu. Ja, jag skulle säga så att även om de betraktades som ett hårdrockband då, så tror jag det är ganska uppenbart för vem som helst som nu går tillbaka och tittar på deras katalog att de var nästan bitvis mer ett popband än ett rockband. Ja. Och sen jag ska säga att det var 50-50. Hälften av låtarna på en typisk Lissi-platta var hårdrock, och sen var hälften olika varianter av poplåtar. Ja, det går ganska mycket in i begreppet pop egentligen. Sen är det ju, det finns R&B och det finns soul och det finns allt möjligt som och går in. Och jag är inne lite grann på det, att om man tar Sweet Marie, ställer den jämte Johnny the Fox meets Jimmy the Weed, för att ställa den jämte Johnny till exempel då, eller Don't Believe a Word. Alltså det är ju ljusår de låtarna emellan genremässigt. Ja, det ger också det som jag tycker är det starka med Lissi. Vi är inne på Johnny the Fox och diskuterar den nu, just nu. En skiva som jag tycker kom lite i skymundan av Jailbreak, eftersom det blir så fokuserat på Boys Are Back in Town och Emerald och Warriors och de här låtarna och Jailbreak. Då kom lite Johnny the Fox som en lite mjukare version efter där. Men går man tillbaks nu och lyssnar så här, så ger den ett helt annat intryck på något sätt. Jag tycker att man borde lyfta fram Johnny the Fox lite mer. Absolut. Jag tycker ju att för mig är ju den gyllene eran, det är ju
faktiskt från Fighting till Live and Dangerous, där tycker jag att bandet var som bäst. Mm. Oavsett sättningar eller vad du vill. För där skrevs de bästa låtarna. Det var de låtarna som blev kvar genom hela karriären sen och så vidare. Va? Mm. Även om Gary Moore var en fantastisk gitarrist, så från det att Robbo lämnade bandet slash blev sparkad, så var det någon sorts sluttande plan ut för ändå kreativt. Mm. Det du sa det, Magnus, att Johnny the Fox har kommit lite i skymundan där. Men jag tror också, om man går tillbaka när jag själv var lyssnare på Lizzy, Love and Dangerous var ju den stora gyllene ädelstenen, och så de andra plattorna var, som Per säger också, att de lät lite mjäsigt och lite mjäkigt, och jämför man då med Jailbreaks lite tuffare låtar, så kommer du till Johnny the Fox där de har då du har både Borderline, du har Old Flame och du har Sweet Marie. Och Fool's Gold också. Fool's Gold också, som var lite mjukare. Och var man då ung tonåring som ville ha lite hårdare tag, så följde de utanför ramen. Mm. Och jag tänker när jag såg dem på 80-talet, det var lite av de här låtarna. Ja, när man kommer in på 80-talet med Lizzy och blir ett fan där framförallt, även om jag var med från Live and Dangerous, så tänker jag så här att vad synd att Phil inte vågade lyfta fram många av, som Johnny och Rocky och de här låtarna, även på 80-talet. Det hade varit rätt tufft att få höra dem, tycker jag. Samtidigt så har man en begränsad mängd tid när man gör en livekonsert. Det är i och för sig inte om man är Bruce Springsteen, och det är väl lite grann så att man måste ta med ett antal av de här låtarna som fansen eller supportrarna förväntar sig, och så vill man promma låtarna från den nya plattan. Så, och Whitney hade ju i princip en ny platta liksom i bagaget som skulle promotas. Och då blev det mycket av de här låtarna som fick stryka på foten. Men en annan sak som kan vara lite intressant att tänka på, det är att Johnny the Fox släpptes ju bara en enda singel ifrån. Oh. Det var ju bara Don't Believe a Word. Don't believe a word. Frågan är vilken låt som skulle varit singen om man hade släppt en annan låt, och då hade ju man ju förmodligen blivit någon av balladerna, kan jag tänka mig, i så fall. Ja, beroende på vilken marknad man ville stilla, så att säga. Mm. Ja, Fool's Gold har ju en fantastisk lyrik och den storyn som man berättar där. Så den har, för jag kommer ihåg att jag tyckte låten var inte lika tuff som de andra, men texten och storyn som man ja, häftig. In the year of the famine, when starvation and black death raged across the land, there were many driven by the hunger to set sail for the Americas in search of a new life and a new hope. Oh, but there were some that couldn't cope, and they spent their life in search of fool's gold. Framförallt sista versen är ju poesi på hög nivå, anser jag. Och jag fick faktiskt ära nu när vi var över i Dublin på 75-årsdagen, så var det ju en liten gathering ner vid Philips staty. Och då blev jag faktiskt ombedd att läsa någon av Philips poem eller texter vid statyn inför publiken. Då valde jag faktiskt just Fool's Gold. In the year of the famine, when starvation and black death raged across the land, there were many driven by their hunger to set sail for the Americas in search of a new life and a new hope. Oh, but there were some that couldn't cope, and they spent their life in search for fool's gold. Ja. Kul. Ja, det är fina minnen. Jag tänker ibland man ser klipp på YouTube sen när de filmade under, när de avtäckte statyn där i Dublin. Vi får nog tacka Gary Moore att det faktiskt blev en minneskonsert också där. Ja, det var ju rörigt kring det där. Det var ingen som riktigt ville ta tag i det. Nej. Nej, men så att det var han som arrangerade den där konserten. Mm. Och den var ju oerhört uppskattad. Det var ju fullt på
På O2 Arena i Dublin då. Det var ju slutsålt det sista sätet och mer därtill. Det enda som väl var lite synd var väl kanske att Gary kanske skulle släppt fram de andra medlemmarna lite mer, kan jag tycka. Och kanske inte propsat på att han själv skulle spela på alla låtarna. Utan det kanske varit kul att se Rob och Scott spela några av de klassiska låtarna från den tiden de var sättningen. Men nu fick vi det ändå. Det är en fantastisk Blu-ray ifrån konserten också som låter jättebra. Så att, det var jättebra att det hände. Man ser ju ganska många omdömen just nu kring 1976-boxarna här nu, och många är eld och lågor över att wow, snyggt paketerat och en bra grafisk bok, mycket bilder. Sen är det som vi har sagt och varit inne på lite grann du och jag Per, att lite småfel blir det ibland när man gör sådana här projekt. För det är mycket att tänka på sådär, det kan vara en bild som är spegelvänd eller något felstavat och sådär. Rättar man till det här sen eller hur gör man? Ja, alltså, jag skulle säga så här att det finns ju en möjlighet att rätta till klassiska typos när man gör en andra uppgåva om man kommer att göra det. Det vet vi inte än, men det är väl sannolikt med tanke på hur bra den har sålt. Men några större grafiska förändringar är svårt att se att man gör. Och som jag nämnde lite innan vi började prata här inför kameran, så var det så att Nick och jag som har jobbat med det här projektet från ax till limpa kan man ju säga. Tyvärr hade vi ju inte någon möjlighet att påverka hur det utformades. Vi hade säkert missat en del saker vi också vi läste det, men ju fler ögon desto bättre. Men som alltid när det är med Universal och när det har med Lisa att göra, så är det så att när man börjar projektet så har man eoner med tid och allting går väldigt långsamt och det liksom, man börjar undra, men vad fasen, vad fy, bla bla. Och sen plötsligt är det, nu är det bråttom! Och så ska allting färdigställas på 10 dagar. Och lite så här också, va? Så att det känns lite onödigt ibland det där. Just med det grafiska där, jag som är före detta grafisk formgivare och så här, så att jag blir lite allergisk. Det här var ju faktiskt singel, där det är en spegelvänd bild. Och det är väl så att de har fått ett färgnegativ och så har tryckaren bara, ja, det ska väl vara åt det hållet. Men när man nu ser den här sista Classic Rock, så öppnar man upp det här 10-sidiga reportaget. Och visst tusan så lyckades de lägga upp en spegelvänd bild även där. Ja, även där, ja. Precis. Jag vet ju att folk tänker inte på det, men om man känner till hur Phil såg ut och vilken sida han hade och håret som gick ner, så annoying. Och det är ju inte bara i det här sammanhanget. Man ser ju relativt regelbundet både i på skivor och i tryckt media och i tv när det ligger bilder på band där plötsligt alla i bandet är vänsterhänta av någon anledning när de står på scen. Jätteskickliga. Gitarren pekar åt fel håll. Så att det här bild är svårt tydligen. Jag tänkte just det där som jag sa till dig Per, det finns ju ett ganska tydligt stavfel då, jag hoppas att de kan fixa det då. Det är ju där Stereo. Johnny Fox, the new stirp mix. Det hoppas jag. Det hoppas jag med. Ja, precis. När vi nördar sitter och går igenom, så är det också att det är lätt att leta fel. Eller att man kommer på det så blir man irriterad. Men gemene man ser ju inte det här. Och på andra sidan, det är nördar som köper den här. Så är det väl. Men jag hoppas ju att framförallt ljudupplevelsen ska vara ograverad. För där har vi väl, inte vad jag kan påminna mig, fått med några fel versioner eller några felaktiga mixar eller något, så att där har inte felen begått sig i varje fall. Men det är kul att man får med de här bonuslåtarna. Jag vet på Jailbreak till exempel, Fight or Fall, den här jättefin version med enkel ackegura stämsång i partierna. Fantastiskt fin. Vem är det som spelar gitarr på det? Vet du det? Det är Scott. Det är Scott, okej. After all this time, I tell myself that I'm not
not just wasting time. Oh, you know I'm not that way inclined. Brother, fight or fall, it's man for man and one for all. Den låter ju, de ackorderna tar där, det är ju inte helt självklart. Ja, det är inte bara vanliga dur och mollackord. Alltså. Nej, oh nej. Nej. Att den är kanonfin. Men då, jag tänker lite grann på det där som på något sätt vi inte har framkommit förrän nu när vi börjat få gräva i katalogen. Alltså hur mycket instrumentalt som lyfts fram här som vi på något sätt har missat, känner jag. Just det här med det akustiska, hur det låg där i bakgrunden och gav en annan ljudbild och sådana här saker som nu vi får en annan smakbild, kan man säga. Mycket, och den Romeo and the Lonely Girl som också är en akustisk version, där får man ju, den har nästan passat in på Vagabonds of the Western World i den här tappningen. Härligt alltså att få den här extra dimensionen. Det har varit intressant att kolla igenom den här. Vi vill ju uppmärksamma Thin Lizzy så mycket som möjligt nu. Och som jag har sagt innan, så märks det att det finns en supporterskara kvar som verkligen har blivit hängivna att följa Lizzy och vänta spänt på nästa projekt hela tiden. Vågar du lova någonting att det kommer något spännande snart igen? Ja, det kommer det göra. Det kommer att... Det finns ett lite mindre projekt som i princip redan är färdigställt. Som kommer att komma någon gång under första halvåret nästa år. Och sen så är vår ambition att vi ska ha en box klar till nästa höst igen med material som jag inte kan avslöja. Nej, men då är det Lizzy som ni fokuserar på. Det är Lizzy, ja. Ja. Mm. Och då tänker jag att då är frågan så här, låt säga om jag får spekulera att om vi skulle få då Bad Reputation eller Black Rose eller något sånt där, kommer ni göra nyremixar av dem också? Vågar man göra det? Inga kommentarer. Jag tänker liksom, för att många tycker ju att Bad Reputation, vi är inne på det, att det är en väldigt bra produktion i grunden. Behöver man göra om det? Det är ju frågan man kan ställa sig. Det är en relevant fråga. Det hade man ju gärna velat höra, självklart. Och adekvata frågor, jag tänker just på när det kommer det här extra material. Det är det som jag tycker är jättekul att höra. För att vara den här flugan på väggen, eller om det bara är jam, eller som den som ni slängde med här nu, Brian's Number. Den här fina instrumentala låten. Ja. Det låter lite grann som en förlaga till Borderline. Men vet man varför den inte textsattes i sin helhet? Var det Philips ego som satte stopp, att det var för mycket Robbo, eller? Det finns väl inget, det blir väl ren spekulation. Men man kan ju tänka sig två saker där. Det ena är ju att den är väldigt lång. Ja. Så det skulle vara svårt att få in den på plattan. Den skulle äta så mycket utrymme från andra låtar. Och sen är den ju väldigt otypisk Lizzy i mycket. Det är ju Robbo som har skrivit den, och det är faktiskt så att Robbo spelar alla instrument på den här tagningen utom bas. Okay. Så han spelar även trummorna faktiskt. Och det är många som inte vet, men att Robbo är även trummis. Ja. Jag funderar lite grann på nu, efter ni gjorde Live in Dangerous-boxen, har ni fått någon reaktion från Tony Visconti? Har du hört något? Den är ju intressant. Inte officiellt till oss i gruppen som jobbar med det. Men jag har ju sett intervjuer med honom. Där han har gått från liksom pre-boxen, där det var då successivt ökande procentandel som hade gjorts om i studion. Jag tror han stannade vid 75%. Det var 75% som var överdubbat i studion. Till att efter att boxen kom ut så har han sagt att
Ja, men det var egentligen bara publikljudet fylla på i efterhand. Ja, just det. Ja, det sa han ju sagt att det är David Bowie-publik på vissa ställen. Ja, Som och det kan det han... väl kanske vara, men det är intressant att se hur han nu inför liksom sanningens kranka blekhet där då allt finns ute för alla att beskåda, så ändrar han sin story. För det är väl klart, det är väl tufft för egot att säga att ah, jag överdrev, det var kanske inte riktigt som jag sa, utan han glider in i en annan version. Och jag fick fråga Per där de här the BBC sessions, hur går dessa inspelningar till? Är det live tracking eller är det studionspelade i BBC Studios? Det kan vara båda delarna, beroende på om de har spelats in för en tv-broadcast eller om de är gjorda för radio-broadcast. Och det kan även vara så att det är studiospelat även för tv-broadcast. Därför att det var ju så att när man körde sakerna på Top of the Pops förr i tiden, Just det. Var det så att man fick ju inte använda sin studioinspelning. Man var tvungen att spela in en ny version i Just BBCs studio under loppet av en dag. Och det var den man sen fick uppträda med, singback eller playback, på Top of the Pops. Not a word of this is true. Don't believe me if I tell you, especially if I tell you that I'm in love with you. Don't believe me if I tell you that I wrote this song. 'Cause there might be some other silly pretty girl I'm singing it to. Don't believe a word, 'cause words are only spoken. And your heart, it's just like that promise made to be broken. Ja. Det där lärde sig ju banden ganska snart att kringgå. Så vad man gjorde, det var att man tog med en egen version till BBC studio där backing tracksen låg, och sen så gjorde man bara sång overdubs. Just det. I studio. Och det skedde ju också med Queen, vet jag. De fick ju göra det på någon av sina låtar också, att man la om sången och sådär. Helt enkelt. Men i det här fallet så är det ju de här låtarna är ju alltså så vitt vi förstår live-tagningar, för det finns inga multitracks i varje fall att tillgå. Ja, just det. BBC har inga multitracks. Nej, okej. Okay. Ja, det är spännande det där, men många gånger tycker jag att BBC-versionerna, man hör ju att bandet har varit inne i studion och gjort sitt album, och sen kommer de att göra BBC-versionerna också, att de, där sitter låtarna i ryggen redan. Det är inte så stor skillnad. Ja, så är det ju. Och BBC får vi ju inte glömma, har ju alltid haft väldigt bra tekniker och bra teknik. Ja. Så att gå in där i deras studio och sätta det live i studion låter väldigt bra så länge man spelar låtarna rätt. Absolut. Men som sagt, vi har varit inne lite grann på den här CD5 då. Och jag tycker inte vi behöver gå in på Atmos-mixarna och så mycket så. Men det kräver ju då att man har en viss uppsättning. Man behöver ha... behöver man ha 5.1-system för att lyssna på Atmos? Det är ju både Atmos och Dolby 5.1-mixar på Blu-rayen. Ja, så just det. Så tar man ett hemmabiosystem med 5.1 så kommer man jättelångt i den här upplevelsen. Ja, för det, jag har ju möjligheten att göra det, men nu är inte det uppkopplat hemma. Men jag gjorde mycket det förr och lyssnade på 5.1-mixar och det är en otrolig upplevelse om man har en bra anläggning. Så att 5.1 låter jättebra, och har man Atmos-möjlighet så tar det ytterligare ett snäpp. Och där skulle jag väl säga att jag menar, vi vet ju att de flesta har inte Atmos-uppsättning hemma. Har de det oftast så är det i så fall att de har en sån här soundbar som gör en emulering av Atmos och något sånt där. Utan jag skulle rekommendera att de som vill lyssna på det och inte vill lägga ner massa pengar på en ny högtalaranläggning, det är att köpa Atmos-kompatibla hörlurar. För ja, just det. Nästan ännu mer Atmos i hörlurar än vad det gör när du sitter i rum med högtalare uppsatta. Bland annat så stödjer ju en hel del av Apples hörlurar Atmos. Just det. Bra tips.
Mm. Ja, det är ju en annan upplevelse verkligen när man får höra, när man, och framförallt får man spridningen av instrumenten, det blir en mer levande upplevelse. Ja, och där har vi återigen det här att man får det här med separation, ta, får ytterligare ny dimension. Va? Mm. Mm. Det är en variant. Mm. Mm. Är det Roger Whittaker höll jag på att säga? Men, ja, det heter han. Richard Whittaker heter han. Inte Roger Whittaker, ja. Han visslar mest. Han visslar mest. Nej. Nej, är Richard det, är ju, han har ju fått lite av en nisch i England som the go-to person för Atmos-mixar. Han gör ju allt ifrån Sinead O'Connor till Lissy till, alltså you name it. Mm. Och han fick någon award här för sin Atmos-mixar nu här nyligen i England. Och det är väl mycket det som det är det han är mest liksom välkänd för. Och en stor anledning till varför att han får mycket jobb. Och han är verkligen jätteduktig på det här. Ja, och han gjort 5.1-mixarna också då? Eller? Ja, det har han gjort. Okay. För de gör man samtidigt. Just det. Ja, det är riktigt intressant det här. Vi får se om vi kanske kan ragga upp honom här på nätet och se vad han tycker. Ja, jag har ju naturligtvis regelbunden kontakt med honom i och med att vi jobbar ihop på de här projekten. Mm. Alltså vi som älskar hi-fi och ljud, så är ju det här en ny upplevelse att få uppleva Lissy så här. Och det är, som du sa innan, det är det som är tanken nu, att vi ska föra in det till en ny generation. Är det inte så? Ja, förhoppningsvis. Mm. Men även de befintliga originalsupportrarna också. Mm. Även om vi börjar bli lite halta och lytta och halvdöva, så ska vi förhoppningsvis tycka att även för oss är det här ett lyft. Mm. Mm. Verkligen. Musiken får ju en andra och tredje chans. Det är inte bara att ha, nu vill man mer pengar, utan det är ju faktiskt... Är det ingen som vill ha det så köps inte. Och sen när ni är krydda med de här outtakesen och... till exempel de här Biryani Tango och Son of Warrior som bara är jam sådär. Hur mycket lägger ni ner på tekniska där med mixningar? För lägger ju ner lika mycket energi på mixningen där som vi gör på allt annat. Det är inget sekunda liksom, utan vi är precis lika seriösa med det. Och ibland är ju det nästan mer av en utmaning att få låta bra, därför att oftast är det ju bara någonting de har lagt ner en slask eller gjort en snabb grej och testat någonting. Om man har inte tagit sig tid att göra overdubs och fylla på så här. Så att det kan vara... alltså det kan ta mer tid att mixa en sån låt än att mixa en färdigställd låt. Jag frågar just den här låten som heter Son of Warrior. Finns det någon mer version på den, eller var det just en enda tagning? That's the one, one and only. Mm, okej. Okay. Och då har jag också följdfrågan på Johnny the Fox Meets Jimmy the Weed, den som står 4-track demo. Den är ju lång, den är ju över 7 minuter där ju. Ja. Jag tänker lite grann så, är Johnny the Fox Meets Jimmy the Weed även i originalversion, är den väldigt lång fast man har kattat den helt enkelt bara? Det är den tagningen. Att det är 4-track demo är ju print och det är fel. Alltså det här är originaltagningen, men den är mycket längre. Ungefär på samma sätt som The Boys Are Back in Town var mycket längre när jag mixade den för Rockradiance-boxen. Så man får med det då. Och det är likadant, det är ju fler låtar som genom åren har varit längre. På Rocklands-boxen har vi också en längre version av Dear Hearts till exempel. Just det. Med där Rob och Sola i slutet, en lång vända som är fantastisk enligt mig. Den här instrumentala outtaken som heter Biryani Tango, är det också en sån här one take? Ja, det är det. Mm. Påminner lite grann om Me and the Boys i själva stöket, eller att det är bra driv i den. Mm. Ja. Godbitar dyker upp och som sagt intressant att få följa Finn Lissys utveckling. För det är det, vi får följa den utvecklingen som vi aldrig fick höra förrän nu faktiskt. Och det är ju
det som gör att det är värt de här pengarna att införskaffa boxen verkligen. Jag vill tacka herrarna, om ni inte har något att tillägga, för en lång och härlig diskussion kring 1976-boxen då. Ja, och jag vill, det enda jag vill egentligen säga är ju, det finns två små saker jag skulle säga. Och det vi pratade ju tidigare om, att båda de här plattorna kom samma år. Mm. Men glöm inte att bara 6 månader innan Jailbreak kom så släppte de Fightin' året innan. Ja. Så att under en 13 månaders period så släppte man alltså 3 studioalbum. Mm. Mm. Och när man hade spelat in och släppt Fightin', den gavs ut i oktober. Man gick in i studion redan i november och började spela in Jailbreak-plattan. Och sen samtidigt turnera. Så jag kan förstå att de blev ganska slitna, pojkarna. Ja, visst var det så. För jag menar, 75 då, när de hade påbörjat arbetet med Jailbreak. Jag menar, jag såg ju dem i Kalmar Folkets Park den 24 oktober. Ja. Bokstavligen en vecka innan de går in i studion och börjar jobba med Jailbreak-plattan. Mm. Och då är alltså Fightin' rykande färsk. Den har varit ute i några veckor bara. Ja. Ja, det är otroligt. Det tempot skulle jag vilja se dagens generation artister ha. Det har de inte riktigt. Det kan jag nog skriva under på, faktiskt. Mm. Och sen kom då Bad Reputation 2 september 77. Där fick de en liten, om man säger, liten paus. Ja. Men där hade de ju också det här med Robos handskada, turnén med Queen och Gary kom in och det här, va? Och man skulle åka till Kanada och spela in av skatteskäl och det här. Men det är väl nästan det längsta gapet som var sen mellan plattor. För sen får man ju komma ihåg att när de fortsatte efter Live and Dangerous, då kom ju hela den aspekten in att Philip skulle göra soloplattor också. Just det. Mm. Samtidigt som de i princip släppte en Lizzie-platta varje år. Mm. Ja, det gjorde de. Och det var inte konstigt att äktenskapet inte höll, med andra ord. Nej, det är väl säkert ett av skälen. Ja. Mm. Det är som Caroline, Philips fru, exfru, säger att de köpte det här fina huset i Howth utanför Dublin när de skulle bo och ha familj, och hon flyttade från London och dit och de fick barn och, men han var ju aldrig där. Hon fick emigrera till Irland, men han var ju i resten av världen och var ute och turnerade i studio eller gjorde annat. Så att de sågs ju aldrig. Nej. Och bland annat var han ju i Cleveland 11 maj 1976 och spelade, och där har vi ju då CD5, en hel liveinspelning som visar hur bra Lizzie var. Any Given Night. Mm. Ja, visst var det så. Och det kan ni ta reda på nu. Ni som inte vill lägga ner pengarna på boxen och köpa den, för det tycker jag ni ska göra, för det är det värt. Jag tycker inte den var så farligt dyr ändå. Passa på nu, även om ni har den tillgänglig på Spotify. Jag tackar mina herrar för en strålande diskussion. Och tack själv. Tack analys. Själv. Vi hörs snart igen här på Finn Lizzie Vlogcast, som brukar delas på YouTube. Tack och adjö. Tackar.